Nu har det varit lite midtempo här. Nu ska vi ha lite upptempo istället. Kanske vi kan få se lite dans igen. Det hade varit trevligt. Handklapp och sånt. En till låt från min senaste skiva som heter Utopia. Som finns säkert i merch-avdelningen när man köper. Låten heter Ask Them Why.